Nästa, vad betyder följande värden på k och m för en linje y är lika med kx plus m? Okej, så har vi redan där. Så i a, vad betyder det? K är lika med 0. Det betyder att den är parallell med x-axeln. K är lika med 0. Så det går bara så här. Antingen där eller det här nere. Så hela tiden. Parallell med x-axeln. Om det här är x-axeln, det är y-axeln. Jag måste vara lite noggrannare. Okej, för b. K är mindre, nej, m är lika med 0. När ni har m är lika med 0. Betyder att ni går igenom origo, alltså proportionell. Så den kan se, aha. Den kan se ut så här. Så. Så. Okej. Det är proportionellt. C. K är mindre än 0. Det betyder så här. Att den är fallande. Okej. Så det ser ut så här hela tiden. Och sen D. M är större än 0. M är större än 0. Så punkterna börjar hela tiden här, ovanpå x-axeln. Det spelar ingen roll om det är fallande eller så länge den korsar y-axeln i positiv. Det är värde, okej? Ovanpå x-axeln. Där är x, där är y.